Därför vi alla har underskattat svenska språkets betydelse för att komma in i det svenska samhället. Det är en förutsättning för att komma in på arbetsmarknaden. Det är en förutsättning för att förstå vilka rättigheter och skyldigheter man har i Sverige. Och för barn är det extra viktigt. Om barn inte lär sig bra svenska tidigt, då får de mycket svårare att lyckas bra i livet senare. Mm. På vilket sätt kommer detta att påverka familjerna till de här barnen som berörs av förslaget? Det betyder ju att barn är på förskola, då kan också mammor lättare komma ut i förvärvslivet. Det är ju ofta mammor som är hemma med de här barnen. Så jag tror det är en dubbel poäng. Jag tycker att det är bra om fler vuxna får en förankring i arbetslivet och inte blir bidragsberoende, och att fler barn lär sig riktigt bra svenska. Tvåspråkighet är riktigt bra, men enspråkighet och där språket inte är svenska, det är inte bra. Mm. Du pratar ju mycket om att man behöver kompetensutveckla de här förskolepedagogerna då, som ska arbeta med de här barnen. Men hur ska det gå till i praktiken? Handlar det om barn som ska gå i separata förskolegrupper, eller kommer det vara integrerat i allmänna förskolor? Man får ju diskutera exakt hur man organiserar detta, men att det ska vara mer inriktat på språkträning, språkinlärning, det är ju alldeles uppenbart. Och det kommer kräva extra kompetens hos förskollärare, och vi avsätter också pengar för detta. Men det här kommer vara komplicerat, men jag tror det är absolut nödvändigt. För om vi får många barn som inte lär sig svenska, så blir ju konsekvensen att de har mycket, mycket sämre chans senare jämfört med svenskfödda barn. Mm. Finns inte en risk att man särskiljer de här barnen genom att sätta dem i en speciell typ av förskola? Jag är ju mycket mer rädd för risken att de här barnen blir särskilda under hela livet. Att de aldrig kommer in i det svenska samhället helt enkelt. Det är den absolut största risken. Det är ovärdigt ett land som Sverige att barn inte ska lära sig svenska bara för att föräldrarna inte har kunnat svenska. Mm. Du presenterade ju det här förslaget nu på undertalet. Har du fått några reaktioner från dina allianskollegor? Inte än så vitt jag vet, men jag får väl kolla med telefon sen. Ett parti som är nöjda, ja, antar jag. Liberalerna, det här är förslag som Liberalerna tog fram från början, och vi tycker att det är ett klokt förslag, så vi har anslutit oss till det förslaget.